I Sverige myndighetene bekymret etter at ungdom den siste måneden har begått vold og hærverk i flere byer. Politiet mener årsaken at innvandrerungdom ikke kommer inn i det svenske samfunnet. Ungdommene selv sier politiets trakassering årsaken. Å være brandmann farlig. Denne høsten i Göteborg har vært ekstra farlig. Brandmennene har fått en ny fiende. Nå vi ute på den vägen där de släppte stenen på oss. Klockan är 15 i bydelen Hisingen i Göteborg, en invandrarbydel. Ska släppa det. Ska släppa det. Vold, hærverk og bilbranner har preget området i høst. Innvandrerungdom står bak. Polisen har skylden, sier de. Når man kjenner seg trakasseret, så trakasserer man tilbake. Spesielt når polisen kommer hit og røyer og spiller alle, så får de tilbake til de fortjener. De skal ikke komme hit og forsøke å bestemme. Her er det vi som bestemmer, de bestemmer på sitt egne. Så politiet har ikke noe her å gjøre? Nei, det har de ikke. Advarslene til politiet ikke til å ta feil av. Men vi kom her så släppte chauffören gasen, for vi var litt forvarnede. Han var på utrykning til en påsatt brand da det skjedde. Når vi passerer under denne bron så släpper man ett antal stenar i olika storlekar, varav antagligen den största träffade rakt mitt i vindrutan på fram i bilen. Han och de två andra i bilen fick bara mindre skador. Det kunde gått mycket värre. Här har du lite stenar som man har släppt här ifrån för många år. Den här väger ungefär 1 kilo. Och den de släppte i brandbilen vägde 5,7 kilo. Så den var så här stor. Och bli angreppet på väg för att slukka brand har rystet brandväsendet i Göteborg. Nu kör de omvägar för att undgå fara. Åtgärderna för oss det är ju då att vi får tänka oss för när vi åker på larm. Vi kan få ändra utryckningsväg, vilken väg vi kör fram till en insats. Beroende på hur det ser ut, vilket område vi är i och så vidare. Men det kan betyda att det tar längre tid att slukka branden? Det kan det göra, ja. Intervju blir avbrutt. Ungdomar kastar småsten från brua. Unge sinte män har satt fyr på det svenska folkhemmet denna hösten. I Uppsala, Malmö och Göteborg. De flesta har invandrarbakgrund. Politiet i Göteborg har ingen enkel förklaring på orsaken, antingen att ungdomarna känner sig utestängt från det svenska samhället. Nej, det är ju det jag säger, att det här finns någon allmän frustration av att man är utanför och inte kommer in. Jag kan ta fram, jag har 2960 närheten som kan gå fram och kolla det. Tillbaka i Hisingen, klockan är 19, det är snart mörkt. Stämningen är spänt. Politiet förberett på att något är i färd med att ske. Utestängning brukas som förklaring på att ungdomarna bränner och skjuter. Men är det det svenska samhället som stänger dem ute? Eller är det ungdomarnas föräldrar som har skylden? De föräldrarna som kommer hit, faktiskt många av dem, ser inte alla, men många av dem bär med sig hat till vissa, kanske vissa grupper, kanske vissa religioner, eller det bär med sig massa olika problem. Och det överför de till ungarna, menar du? Vad sa du? Och det för de över till ungarna? Det för över till ungarna. Och vissa unga blir påverkade på det sättet att de håller med familjen. De som har råd flyttar härifrån. Beboarna i området är rädda. Få tör att snacka med NRK. Ja, man känner sig inte direkt säker på kvällarna och lite osagt känns det på dagtid också. Man vill ju att poliserna ska få stopp på det, men jag antar att de också börjar känna sig lite rädda och så. För att det känns väldigt hotfullt, hela stämningen. Man går inte ut i onödan på kvällarna, för man försöker göra det man ska på dagarna medan det är ljust. Och försöker helst inte gå själv om man är ute.
Klokken 20 på kvelden. To ungdommer truer med å knuse NRKs kamera hvis vi fortsetter å filme. På politistasjonen i Hisingen er det nå travel. For få minutter siden ble politiet lurt i en felle av ungdommene. Nå hadde man to biler som ble innstengt innenfor en trafikkbom i et område på en kjent adresse som, der vi har hatt mye problemer i Bakke. Og der, det var ungdommer da, som skjøt mot bilene der med paintballgevær, så å si. I dag har vi klart oss ifrån de brända bilarna hittills. Det är nästan som man förväntar sig några framåt natttimmarna här när det mörknar nu då, men idag har det inte varit några än så länge. Men så kommer meldingen. Noen påsatt brand på Hisingen i Göteborg. For 20 minutter siden kom det ungdommer i en bil. De kastet en molotov-cocktail inn i den bilen her og stakk av. Dette begynner å bli en vanlig foreteelse i Göteborgs forsteder. Biler som brenner. Heller ikke kveld fikk politiet tak i de som stod bak. Over 100 biler har brent i Göteborg den siste måneden. Brandmenn er til for å redde liv. Han har fått seg en støkk i livet når noen prøver å skade livredderne. Ja, det er klart at man har funderet på det man holder på med. Man blir utsatt for sånt her. Og det gjør vi nå allihop, vi som satt i bilen. Vi har pratet mye om det, og ibland undrer man om det er verdt det.